Då ska vi titta tillbaka på några av de nyhetshändelser som engagerat oss lite extra i veckan som gått. Och till vår hjälp idag har vi Expressens kronikör Lars Lindström. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bra. Ja. Något särskilt som du går att fundera på så här på söndag morgonen? Jag ska åka till Linköping i eftermiddag och titta på när Skellefteå krossar Linköping i fjärde semifinalmatchen i SM-slutspelet i ishockey. Jaha, så där, vad bra. Du vet redan hur det går. Ja. Så nu kan man tippa på det resultatet om man vill. Ja, men toppen. Vi går till första rubriken då, från veckan som gått. Då handlar det förstås om veckans reaktion. Den massiva reaktion som kommit efter den mycket, mycket tragiska dödsmisshandeln av en Djurgårdssupporter i Helsingborg. Så här sammanfattade en av våra största fotbollsikoner känslorna. Ja, men jag tycker det är för jävligt. Vad fan håller vi på med? Jag menar, vad fan, det är fotboll vi ska gå på nu. Det är någon mamma och någon pappa som sitter hemma och gråter ögonen ur sig. Det är för jävligt. Vi måste få bort ur svensk fotboll överhuvudtaget. Det ska inte få gå till så där att man inte ska våga skicka sina barn eller någonting annat på en fotbollsmatch. Det är fantoma dags att svensk fotboll och svenska fotbollsförbundet, alla parter som är inblandade, ser till att göra någonting åt det här. För så här vill inte jag ha det. Jag tror inte någon annan här inne heller. Det ska vara så här. Det är fest här idag. Det är inget jävla skit mellan supporterna. Det är dags också att supporterna börjar ta lite ansvar. Alla kände nog precis likadant, tror jag. Nu får det vara nog. Klubbarna kände det, spelarna kände det, vi vanliga människor kände det. Lars, ett exempel på hur man då har hanterat alla frågor som har kommit upp efteråt. Det har ju varit det här kontraktet som Helsingborg vill att de som ska gå på matcherna på deras arena ska skriva på. Mm. Där man bland annat säger att jag kommer inte maskera mig, jag kommer inte ha bengaler och så vidare och så vidare. Vad tror du om den lösningen? Jag tror att det är bra att börja med hos supportrarna. Man får ju komma ihåg att det kanske är 1% av supportrarna som är ute för att, som kommer dit för att slåss. Men det är ju ändå så att vi andra, den 99% som kommer dit för att se fotboll, vi har ju också ett ansvar att inte elda på de här idioterna. Mm. Därför är det ju lite deprimerande när man går in på supporterklubbarnas hemsidor och ser på ramserna, vad de innehåller för någonting. Där gjorde man koller, hata, pissa på, fulast, törs inte slåss, jävla pack, döda, vi krossar, vi mosar, vi slår ihjäl. Mm. Jag fattar inte den grejen. Jag menar, om man ägnar sig åt att älska sitt lag till 100%, då finns det ingenting kvar till hatet. Nej. Det är enkel matematik. Mm. Så du tycker att supporterklubbarna, det är där ligger liksom det tyngsta ansvaret man ska, just nu? Nej, man ska börja hos supporterna och det här kontraktet är ett bra sätt att få de vanliga fotbollsälskarna att ta sitt ansvar och inte vara med på de här hatramserna, inte köpa de här hat-t-shirtsen som säljs och sådär. Men du, om man tittar på det ett förslag i Helsingborgs kontrakt, sen har det varit, jag tror att Göteborg införde ju maskeringsförbud själva, så att säga, eftersom det inte finns något övergripande beslut om det. Man har pratat om att ta bort ståplatserna, man har pratat om att förbjuda borta publik på hemmamatcherna. Alltså det har ju funnits massor med olika förslag. Mm. Vad tror du är liksom, finns det något av de här förslagen som du har tänkt det här kommer hjälpa? Maskeringsförbud känns ju helt naturligt. Jag menar, varför finns det? Varför ska man vara maskerad när man är på idrott och tittar? Det är helt vansinnigt. Ja. Och det här med ta bort ståplats har de ju provat i England och det har ju varit rätt så lyckat. Problemet är ju då att man kanske utesluter de som har lite sämre ekonomi, de kan inte gå lika ofta. Det blir någon slags rikemanssport liksom. Ja, det drar ju åt det lite grann. Men sen det här med borta publik som inte får komma, alltså, nej, det tror jag inte på. Jag tror fansen måste få vara där. Men du, en ny, eller kanske inte så ny idé, men en tanke som har kommit fram väldigt starkt nu efter det här, det är ju tanken om mannen som förövaren, så att säga. Mm. Jonas Gardell skrev om det i veckan, Gudrun Schyman skrev det, att liksom problemet ligger faktiskt bara hos männen. Det är män som slåss, det är män som begår den här typen av våldshandlingar. Och att det är där man måste agera. Vad tänker du kring det? Jag tänker så här att som jag sa tidigare, det är kanske 1% av de män som går på fotboll och hockey som kommer dit för oss, eller fotboll kanske framförallt nu, som kommer dit för att slåss. Men det är ju ändå så att majoriteten av våldet ute i samhället, det står ju män bakom. Mm. Så det är klart att det finns någonting i det här resonemanget, fast att förändra mansrollen, det gör man ju inte på en fotbollssäsong. Liksom. Jag menar, kvinnorollen har vi fått jobba med i 100 år. Från att vara en
hemarbetande underställd mannen till att vara dubbelarbetande och yrkesarbetande och någorlunda lika rättigheter och skyldigheter som mannen. Men, på väg inte, i alla fall. Ja, på väg. Vi är inte klara där riktigt än. Men så det är klart att det finns någonting i det. Men samtidigt så tror jag ändå att... ja, det hör ju ihop, men det är ju inte någonting man gör nu. Nu måste man ju koncentrera sig på lite mer praktiska... Ja. Vi börjar med det praktiska och så diskuterar vi vidare mansrollen då. Vi ska också diskutera vidare till nästa rubrik, nämligen veckans skumrask. Och det handlar om den våg av ljusskygga tvivelaktigheter som sköljt över oss i veckan. Ericsson och Telia Sonera med staten som storägare mutar sig till lukrativa kontrakt i Grekland och även i människorättsfientliga stater i Asien. Och nu, lång tid efter att skumrasket inleddes, så kryper man till korset. Och så här sa Telia Soneras styrelseordförande häromdagen. Telia Soneras agerande i öst har inte följt god affärsred och inte varit etiskt försvarbart. Och vi kan inte utesluta att vissa ageranden varit brottsliga. Ett sista exempel på det här är ju Försäkringskassan som du har bra koll på. Det har ju ni på Expressen följt. Berätta, vad är det som har hänt på Försäkringskassan? Ja, det är ju en rad direktörer som har tagit sig lite stora friheter, anställt släktingar, en flickvän som fick löneförhöjning med 10 000 och dessutom var underställd kommunikationsdirektören då, så att det var han som attesterade hennes lön och såg till vilka arbetsuppgifter hon hade och såg till att semestern blev uttagen och så där, fast han glömde ju många dagar där när de var på semester tillsammans i USA. Så det är alltså Försäkringskassan som jagar med ljus och lykta och blåslampa efter eventuella fuskare och så vidare i samhället. Hur landar det här i ditt hjärta? Ja, det är ju fruktansvärt, det är ju hemskt. Och jag tror att det är någon sorts... jag vet inte. Försäkringskassan är ju en svår myndighet. Det är ju nästan alltid problem med Försäkringskassan. Den utsågs väl till den mest hatade myndigheten för några år sedan. Det är sant, det var hemskt i och för sig. Ja, på tal om att man inte ska hata. Ja, precis. Ja. Och jag tror att den här ledningen har ju lyckats ganska bra. Det har hänt bra saker med Försäkringskassan. Och då är det några som tycker att ja, vi är så duktiga så att nu får vi runda några hörn. Jag vet inte, det kan vara en förklaring. Men är det inte så, vi är så himla bra på så här, när vi tittar förskräckt ut i världen och säger här vad mycket korruption och skit det är i andra länder. Men hur är det här hemma? Jag tror att det är lite, vad ska man säga, det blir en inte så bra skulle jag vilja sammanfatta det. Nej, men alltså, det är ju ändå rätt bra, för att om Sverige, det var ju, EU gjorde en korruptionsutredning ganska nyligen och där ligger ju Sverige bra till. Vi är ju inte så korrupta i Sverige. Nej. Men det fanns två ställen där de tyckte att det var lite oroande. Och det var ju kommuner, alltså små ställen där inte kontrollmekanismerna är så himla bra. Och sen var det de här stora internationella affärerna, Telia Sonera, Ericsson. Och Sverige håller ju på med såna här affärer som telekom, energi, försvarsindustrin. Och de är ju väldigt utsatta. Det är ju korruptionsutsatta industrier. Så att jag tror att det är jättebra att... alltså staten måste ju ha en kontroll på det här och en upplysningsverksamhet och en informationsverksamhet så att det finns visselblåsare, så att man vet hur man ska agera när det här sånt här upptäcks. Ja. Ingen mer korruption och skit, det tycker jag vi ändå kan enas runt. De här människorna ska ju ändå föregå med gott exempel. Vi lämnar skumrasket, tycker jag. Vi tar oss an veckans comeback och då får ni notera frågetecknet i den rubriken. För i veckan så kunde TV4s Malou efter 10 släppa en riktig bomb. Kolla här. Jag längtar tillbaka till många frågor och det jag har sett också av invandrings- och integrationspolitik och allt vad det är. Det är klart att då längtar man att sätta tänderna in och sånt. Dessutom är det ett nytt läge. Det är en ny partiledare, det är en ny politisk situation. Det är en väldigt viktigt läge för Sverige som land.
Hoppsan, sa inte bara jag utan faktiskt hela Mediasverige rapporterade ju om detta som hände hos Malou. Margot Wallström som i ett decennium har sagt att hon inte är aktuell för svensk partipolitik. Hon gjorde väl kanske vad som kan kalla för årtiondets politiska kovändning. Eller hur skulle du beskriva det? Ja, man kan väl säga att det kanske var en bra jobbansökan också. Mycket. Bra. Ja, det var ju väldigt mycket mer uppmärksamhet än en liten annons i DN. Ja, men verkligen. Så du tror att det kan vara en sån grej, att hon liksom öppnar för att få lite anbud här? Ja, man kan ju säga det att Margot Wallström sitter som någon sorts projektchef på postkodlotteriet. Låter väl lite som slöseri med talang, gör inte det? När hon har hyllat som den stora... Så svårt för mig att svara på det, för jag vet inte, det kanske är en jätteviktig post, men jag tänker att hon har ju i alla fall varit saknad av Socialdemokraterna i det politiska arbetet för landet, så att säga. Ja, det kan man ju konstatera. Och hon är ju väldigt populär inom socialdemokratin, och väldigt populär, inte kanske beroende på det hon uträttade som minister när hon var minister, utan mer det hon har gjort i EU och lite FN och så här internationella jobb. Mm. Det har ju blivit som en aura kring henne, Margot, det är henne vi vill ha. Så säger hon bara nej, nej, nej. Så här. Men det är kanske också en del av att hon har sagt nej som har gjort att liksom längtan efter henne har blivit större och större. Vilken post tror du att hon skulle kunna omfamna? Ja, hon säger ju själv integrationsfrågor ligger mig varmt om hjärtat. Så att, och det är ju som den här jobbansökan då, liksom, integrationsfrågor är viktigt. Bra, ja. Så att, jag får väl tippa på integrationsminister då. Men för jag tänker så här, tror du verkligen att Socialdemokraterna, och då tänker jag kanske ledningen, är jättesugna på att ha henne på plats? Hon har ju också varit lite så här aktuell för en partiledarpost. Mm. Men jag tror att Stefan Löfven tar emot henne med öppna armar om hon vill, för att han har ju inte, om han ska bilda regering, om det blir så, om det blir regeringsbyte, då han har ju inte så många som har rutin från att sitta i en regering. Mm. Så här kommer en som har suttit i 7 år eller något sånt. Det tror jag han blir jätteglad för. Men du tror inte att vi kommer få se henne i valrörelsen nu? Absolut. Framöver? Jag är helt övertygad om det. Ja. Spännande. Vi ska gå vidare med avrundningen som handlar om veckans backlash. Och det här är ju väldigt spännande. Det handlar faktiskt om en ganska otippad modetrend. Det visar sig att de allra, allra trendkänsligaste nu dyker upp i världens modemetropoler klädda till motsatsen till mode. Det som vi i alla fall tidigare tyckt var motsatsen till mode, nämligen normcore. Idealet är att inte göra ett personligt statement och inte uttrycka sig, utan lite så här Jerry Seinfeld, tubsocker för korta byxor, lite den. Vad tror du om det här nya modet? Normcore? Ja, jag var tvungen att kolla den när jag läste på lite grann så att det inte var ett aprilskämt. Men det låter ju lite lustigt. Hade det kommit första april så hade jag trott att det var det också. Ja, precis. Nej, men samtidigt så är jag ju lite nöjd över det här, därför att jag läste också att förutom Jerry Seinfeld så är ju Steve Jobs också en hans stil, en ikon. Och jag har ju nyss köpt en alldeles ny svart polotröja, och när han presenterar sina nya devices så har han ju alltid de här kläderna. Det är liksom svart polotröja instoppad i nötta jeans och så sneakers på det. Och så, ja, men gud vad roligt. Så, this is one device and we call it the iPhone. Ja, men så, du är ju så trendig så att det nästan gör ont. Ja, visst är, och ändå är jag helt normal. Ja! Hörrni, normcore, lägg det på minnet. För det är det vi kommer att ägna oss åt nu framöver. Stort tack för att du kom hit och analyserade veckan som gått tillsammans med mig.